Jag har aldrig, never, ever haft så bra sex med någon annan som jag har med dig. Men det blir ju lite tråkigt att bara ha en sexpartner en gång liksom. Så att, yes. Ja, så jag sa till Samuel att om vi ska fortsätta vara ihop så måste vi ju liksom testa på och ha ett lite öppet förhållande helt enkelt. Och det är någonting som ni vill båda två? Ja. Jag menar, det finns ju säkert de killar som tycker att det inte alls skulle vara okej, som inte skulle vara bekväma, om man säger så, med det då. Men nej, jag tycker att det är kanon. Och framförallt så här, även om ens partner är den enda som man då någonsin har älskat, så tycker jag att det är självklart att man delar med sig så. Så att det är ju lite mer att man bara säger att man ska göra det mer än att man faktiskt gör det. Fast det ger väldigt mycket energi. Alltså jag märkte det efter att jag låg med Jack häromdagen. Jag känner ju att det är en helt annan spirit i min kropp. Ja! Alltså, ja. Du låg med Jack? Mm. Ja, cool. Hur var det då? Fint! Annorlunda liksom. Ja, nej men... Han är ju fin och annorlunda. Så att, nej men det fattar man ju. Ja, cool. Cool. Alltså vi testade på en ställning som vi har pratat mycket om och göra då. Men den är ju lite krånglig för jag behöver stå i brygga. Yes, och så ligger jag ovanpå. Ja men du, den är så bra. Åh herregud vad jag kom. Alltså jag kom nog, jag kom 5 gånger. Nej, men då var det inte med mig, va? Nej, det stämmer. Det var med... Jack. Nej, det var med Mark. Ja, det var med Mark, ja. Okej. Okay. Mm. Med Mark, grannen alltså. Mm. Åh fan. I see. Men chill. Fan vad soft. Nej, men man ska använda sina grannar. Jag har väl inte riktigt hunnit ligga med någon annan. Det ser jag fram emot. Det blir spännande att se vem det blir.